Jag flyttade ju till Boden för det här jobbet. Jättekul att jag fick den möjligheten att jobba här med det här gänget. Jag heter Emma och jag jobbar som ridlärare på Bodens ridklubb. Jag är från Strömstad men flyttade hit till Boden nu i somras. Det började väl egentligen med att jag träffade mina nuvarande kollegor för några år sedan nere på en hästgrej i Skåne. Och sen höll vi kontakten och nu plötsligt så passade det bra. Jag bor i en lägenhet ganska centralt, så jag har nära både hit till jobbet och in till stan och åka och handla och allt det här som man gärna vill ha nära. Så det känns väldigt bra. När jag är hemma så gillar jag att ta det lugnt, kanske fixa lite i min lägenhet och sådär. Läsa en bok. Det känns väldigt bra där jag bor just nu. Men det är klart, i framtiden så vill man ju kanske ha en hästgård och lite egna hästar. Kunna ha dem utanför fönstret känns ju som en fin dröm. När jag inte är på jobbet så gillar jag att umgås med mina vänner. Gå ut och käka och så. Och bryggmästaren är ju en favorit. Så där har vi haft några trevliga kvällar. Annars så är det ju så himla fint att gå ut och promenera bara runt Bodträsket. Ner med vattnet. Det är jättehärlig miljö där borta. Näringsliv för mig är ju att ha nära till jobbet och till fritidsaktiviteter. Och för mig är ju det med hästarna både och. Men också in till stan och till lite nattliv och ut i naturen. Och allt det finns ju här. Så jag har det riktigt, riktigt bra i Boden.